Östersjön är ett av världens mest övergödda hav. Förut var utsläppen från industrier och avlopp de största källorna till övergödning. Men tack vare medvetna förändringar har de minskat kraftigt. Däremot är näringsläckaget från jordbrukens gödsling nästan oförändrat och står idag för drygt 60% av alla näringsutsläpp till Östersjön. Vi märker mest av konsekvenserna av övergödning under sommaren när algblomningen breder ut sig på vattenytan. Sandviksbadet var inte längre lämpligt för bad. Orsaken är övergödning. Men långsiktigt är det vad som händer under ytan som är allvarligast. Det kommer mycket näringsämnen till havet. Mycket av näringshalterna har ökat drastiskt i de sista 100 åren. Och som leder till stora algblomningar. Och när de sedimenterar ner, så när de sjunker ner till bottnet och bryts ner under syrebrist, blir det speciellt i de nedre delarna av vattenpelaren där i de djupa områdena blir det syrebrist. Det är högre liv är inte möjligt helt enkelt. Det är döda områdena. Problemet med jordbruket är att de flesta gårdar idag har separerats till antingen djur- eller växtgårdar. Allt för att öka produktiviteten, möta det växande matbehovet och konkurrera på en global marknad. Vad var det som fick mig att skapa Ängavallen som ett cirkulärt jordbruk? Jo, i grunden var det mitt oerhört sedan barnsben stora intresse för djur. För att djuren måste vara med i ett cirkulärt jordbruk. Det finns vissa vanföreställningar att man klarar ett cirkulärt jordbruk utan djur, men det gör man icke. Moderna jordbruket är inte cirkulärt längre på grund av att det är ensidigt. Man har bara en typ av produktion. Och det innebär ju då det att man saknar då en väldig massa av de andra ingredienserna som man ska ha i ett cirkulärt jordbruk. Så volymproduktion går inte ihop med ett cirkulärt jordbruk, är min absoluta viktiga punkt. Separationen av jordbruken medför stora problem för användningen och hanteringen av gödsel som leder till näringsläckage, både för djur och växtgårdar. Djurgårdarnas största läckage kommer från för många djur på för liten yta. Det produceras helt enkelt mer gödsel än vad markerna behöver. Det här är ett problem eftersom stallgödsel är väldigt dyrt att förflytta, så bönderna blir tvungna att övergödsla markerna. Växtgårdar däremot har blivit beroende av mineralgödsel som innehåller importerade fossila näringsämnen. Det medför två stora problem. Det första är att importen skapar en linjär tillförsel, alltså att mängden näring i Östersjöregionen bara ökar eftersom vi inte återanvänder det som redan finns. Det andra problemet är inte kopplat till övergödning men innebär mycket värre konsekvenser för vår matproduktion. Mineralgödslets fosfor bryts nämligen i gruvor på ett fåtal ställen i världen. Och vissa forskare menar att det kan ta slut om så snart som 30-50 år. Tar fosforn slut kan vi inte fortsätta producera mat i den omfattningen vi gör idag. Trots att problemen med det storskaliga industriella jordbruket är välkända så är det svårt att ändra på systemet. Ja, men jag har alltid velat bli bonde. Speciellt djuren är väl det som har lockat mig mest. Då. Det är mycket den här bebisgrejen hela tiden. Man ska ta hand om mamman och smågrisarna. Vi lever ju trots allt i en urban värld där de allra flesta människor bor i staden. Där man inte odlar sin mat själva. Det kommer ju alltid att leda till större enheter. Att vi som väljer att vara bönder och stanna kvar, vi gör ju mat till så himla många fler. Det är klart att skulle jag och Christian bara ha grisar till våran familj så kanske vi hade haft 3. Nu har vi ju 1500, det är klart att det inte bara är till våran familj.
Den globala marknaden skapar också en prispress som gör det svårt för bönderna att höja priserna tillräckligt för att ha råd att producera hållbart. Man måste vara beredda på att betala för en bra mat som produceras på ett ansvarsfullt sätt och ta hänsyn till miljön. Om vi inte minskar näringsläckagen till Östersjön så blir algblomningarna värre. De syrefria områdena fortsätter att växa och den gamla näringen fortsätter att cirkulera. Övergödningen driver på sig själv. Det betyder att havets motståndskraft mot stigande temperaturer och andra miljöhot försvagas mer och mer. Om näringsläckagen till Östersjön ska minska behöver jordbruket förändras.